dag, doktorn. God dag. Jo, min man här är så konstig. Ja. När han var yngre så var han väldigt road av att gå omkring och klottra på väggar och plank och sånt där. Mm. Men det gick över när vi gifte oss. Ja, ja, men sen började det igen, va? Det var i höstas. Vi satt och tittade på tvn, det var några skägg. Hit. Och då så... Ja, då dök det här gräsliga upp inom honom igen. Hit. Han håller på och säger sådär i ett kör. Hit. Nu har han missat sitt arbete också, han var bankdirektör en gång. Kan doktorn hjälpa oss, tro? Ja, jag finns det ingenting man kan göra, doktorn? Ja, vi ska se. Snälla ni, vad är det ni sitter och säger hela tiden egentligen? Pitt! Ja, men... Det var det barnsligaste jag har hört under hela min läkarkarriär, vet ni vad? Själva ordet är väldigt barnsligt, förstår ni inte det? Ja, pitt. Nej, men pitt. Vad kan ni finna för nöje i att sitta och säga pitt? Ja. Det är kanske ganska skojigt när man tänker det. Skoj! Fy, doktorn! Har ni försökt själv någon gång? Det är lustigt pitt, faktiskt. Det var det dummaste jag har hört. Kan man inte säga pitt heller? Pitt, jo det kan man, ja. Pitt! Och nu, hela publiken på en gång!